Ok, det her er fortsetningen til det vi hadde førre gangen. Andregradsfunksjonens graf, så har vi gått igjennom innan. Og vi skal fortsette i den der samme veven då. At vi skal ta hand om största og minsta värde den här gången. Nollställe, symmetrilinje. Jeg har gått igjennom lite symmetrilinje, nollställe og största og minsta värde i alla fall. Men när vi pratar om nollställe, då pratar vi hela tiden om... var är min penna nu? Jag måste säga penna. Pratar vi hela tiden om x-värde där. Men om vi pratar om största linje, alltså största eller minsta värde, pratar vi om y-värde. Pratar vi om symmetrilinje, så pratar vi x är lika med a. Okay. Kommer ni ihåg att när vi pratade om ekvation så pratar vi om så här. A x upphöjt till 2 plus bx plus c är lika med 0. Den där ekvationen. Den kan ändra att det ser ut så här. Kan se ut så här. A x upphöjt till 2 plus c är lika med 0. Eller a x upphöjt till 2 plus bx är lika med 0. Det kan se ut så där. Funktion däremot är mycket annat. Jag ska bara göra så här. Funktion däremot ser ut så här. Den ser ut så. I är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Innan jag går djupare den här ekvationen så har vi lösningar. Lösningar x är lika med någonting, x sub 1 eller vi säger så a. Och x sub 2, jag vill inte använda a, jag vill använda b till exempel. Och x sub 2 är lika med s till exempel. Då har man bara lösningar då. Men pratar man om en funktion, det kan se ut så här också. Exakt samma som ekvationen. I är lika med ax upphöjt till 2 plus c. De kan se på det här hållet. Men vi pratar om nollställe. När man pratar om nollställe, det är exakt samma som vi pratar om här. Men när man säger nollställe, pratar man om funktion, pratar man om lösningar, pratar man om ekvation. Ni får skilja mellan de två. Okej, ska vi titta på några här då, som ni ser här. Jag har den här slider, det här är A, det här är B eller, och det här är C. A, om jag ändrar A då till positiv, så länge A är positiv så får jag en minimivärde, den är glad. Men får jag negativ värde, så har jag maximivärde där. Den är ledsen. Okej. Hoppas att ni ser det. Jag ska gå till nollställe. Till exempel jag ändrar den här så att jag får nollställe där. Så ser du att jag går igenom två punkter i x-axeln. Så har jag nollställe. Väljer jag att ha bara precis där. Det är lite svårt att göra det. Men precis till exempel där. Och x-axeln då. Då har man bara ett nollställe. Två nollställe. Eller utan nollställe. Det här där. Då pratar vi om komplex tal nu då. Som vi har gått igenom också förut. Så här beskriver om vi har minimi eller maximi. Där beskriver om vi har... om vi når, ja, det hjälper att beskriva om vi når
x-aksen eller inte. Kan man göra negativ kanske så. Och sen ändrar man så. Så får man. Därför det ska bara gå i axeln hela tiden där. Så får man det. Så. Det kan hända så. Den hjälper i alla fall. Okej. Okay. Största och minsta värde hela tiden i. Så när man pratar om största och minsta värde så pratar man om i är lika med. Symmetrilinje hela tiden mellan dessa två. Om ni kommer ihåg eran Picquot-formel som är så här. X är lika med negativ pi dividerat med 2 plus minus pi dividerat med 2 i kvadrat minus q. Symmetrilinje är hela tiden den här. Det första delen av den här kvadraten. Den första delen där är symmetrilinje, den här. Så om du vill veta den symmetrilinje där. Och då måste du ha A, nej. Så. Du måste ha x upphöjt till 2 plus bx plus q är lika med 0. Ni måste omvandla det. I den funktionen till en ekvation lika med 0. Och så se till att omvandla funktionen på det här sättet. Och sen räknar ni symmetrilinje. Så kom ihåg, nollställe när vi pratar om funktionen. Oj, förlåt. Vad har hänt med den nu? Och nollställe om vi pratar om funktionen. Lösningar, eller lösningen när vi pratar om ekvationen. Symmetrilinje hela tiden emellan. 2, nollställe. Och passerar det högsta punkten eller det minsta punkten.